så att de verkligen får se att man är den killen som förhoppningsvis tror att man ska vara. Mm. Är det djupt kristen eller är det på? Ja, alltså det beror ju på vad man menar med djupt, men jag går ju på möten och sådär. Mm. Ja. Nej, för jag har också varit lite, ja, halvt religiös i alla fall. Så att... Ja. Mm. Och då kommer jag till fonden lite grann nu på en dag. Mm. Det är ju alltid kul om att träffa även folk från andra nationaliteter också. Och eftersom att den kommer från Thailand så är det ju, kan ju vara trevligt att träffa även en sån person. Hur kommer du att skriva till mig då? Kan du säga på engelska? På engelska? Jag har varit väldigt ställd först när jag, liksom, jag märkte att du inte kunde prata svenska. Ja. Ja, lite så, ja, pratat lite halvtaskig engelska, men... You find it challenging? Ja? You find it challenging? Pff, nu vart jag ställd. Jag vet inte precis vad man har räknat med. Jag har räknat med att kunna någon svenska, men det gick ju på lite halvknaggd engelska också. And what do you have you think to do to work with in Sweden? What do you have for interestings? And what are you interesting for? You mean my hobbies, my interests? En aning riktigt. I saw that you came from Thailand. No, not Thailand. Aha, okay. What do you come from? Pakistan. Ja, det har ju minst sagt pinsamt när jag hade helt fel på vilket land hon kommer ifrån. I thought that you came from Thailand, but oh, okay.